Tjena allihopa, Daniel Arno här och jag tänkte jag skulle recensera Avoxbladet ifrån Oxdog idag. Ett blad som har väldigt mycket förhook och bli inte rädda, det går att hooka tillbaka bladet. Och jag tror också att det är ganska många där hemma som kommer uppskatta originalhooken på bladet faktiskt. Den hjälper liksom till i skottet. Ja, jag tycker inte den är så skräpig. Men nu kör vi och jag ska fixa min hook. Designen på Avoxbladet kommer väl antagligen inte vinna några priser, men en positiv grej med den lite annorlunda toppen är att det går att göra sorrohook ganska enkelt med den. Det märkte jag när jag hookade min egen hook som ni ser här. En riktigt skön hook faktiskt. Jag är nöjd med den med Avoxbladet. Det är en riktigt dragskott-hook och när man skjuter dragskott med Avoxbladet så känns det förvånansvärt härligt. Träffbilden är klart över förväntan. Farten är hög, lite ojämn, men den har riktigt höga toppar. En grej som man kan notera med Avoxbladet, det är att det håller hooken väldigt bra. Jag har skjutit en lång, lång stund och inte behövt hooka om det en enda gång. Det är bra. Ska jag ärligt säga att det var länge sedan jag testade ett nytt blad med den här effekten i handledsskotten. Med den här liksom kicken i handledsskotten. Fruktansvärt bra handledsskott. Hög fart och bra träffbild. Underbart. Det passat en stund, jag och Jakob här. Och problemet är absolut inte bladet. Det känns som att det kan funka bra som passningsblad. Just nu är det största problemet att det är någon som har ställt en fåtölj i vägen. Men det är väldigt roligt. Vilken bra passningsövning, Jakob. Det trodde jag inte att det skulle kännas så bra att passa med också. Det var kul. Snyggt. Och så var det då dags för slagskott. Finns det någon som skjuter slagskott längre? Är det någon back här och var eller annars skjuter folk bara handledsskott och dragskott? Strunt är samma. Det här, jag fortsätter med hyllningskören för att slagskotten är hur bra som helst. Bra träffbild, bra fart och det håller hooken bra. Tekniskt funkar det bra också. Bladet är följsamt. Det är inga konstigheter när jag dribblar. Den lilla toppen går att böja in på ett gött sätt vilket gör att man kan liksom fiska in bollen väldigt enkelt. Sammanfattningsvis så är jag ju lyrisk. Det har säkert framgått utav recensionen här idag. Att jag skulle säga att det här är det bästa bladet som har gjorts på väldigt, väldigt länge. Nackdelen är att det är ett Oxdog-blad. Många av er där hemma har inte Oxdog-klubbor och har därför svårt att testa det här bladet. Men kanske är det så att Oxdog faktiskt för första gången på allvar är ett märke att räkna med. Och ett märke som ni där hemma kanske ska testa. Min gissning är att Alexander Rudd kommer spela med det här bladet. Jag hoppas att han kommer göra det för jag tror att det är ett blad som kommer passa honom väldigt, väldigt fint. Och för mig är det det bästa handledsskottbladet hittills. Kul! Ha det nu bra allihop!